Kristoffer Karlsson, välkommen till Hammarby. Tack så mycket, tack tack. Hur är läget med dig då? Jo då, det är jättebra. Det är bra. Skönt att komma igång på riktigt. Ja, jo. När man har varit ledigt på några veckor så vill man bara komma igång med fotbollen, så det är skönt. Hur var det för dig i höstas här? Du var klar för Hammarby ganska tidigt. Du har spelat ett antal matcher med Falkenberg. Går du att fokusera på det laget när man vet att man kommer byta arbetsgivare? Man försöker ju såklart göra sitt bästa, men det är den inställning man har. Man ska alltid göra sitt bästa, men sen kanske någonstans där så sitter det någonstans i huvudet. Men man går ju alltid in för att göra 100% för det laget man spelar för. Så det gick okej, gjorde det, tycker jag faktiskt. Jag förmodar att du kollade en del på Hammarby då, på tv i alla fall. Ja, de matcherna som gick på tv kollade man ju på och följde dem lite extra. Sådär. Så. Vad är ett omdöme om Hammarbys höst här då, de sista matcherna? Jo, de jag såg tyckte jag såg riktigt stabil ut faktiskt. Jag vet inte, det var en... Var det någon förlust? BP borta bara. Så de matcherna jag såg tyckte jag det såg stabilt ut på faktiskt. Så, nej, det såg bra ut tycker jag. Mm. Man sitter och tittar där. Tänker du in dig själv var du vill passa in i det spelet och sådär? Eller? Nej, så tittar jag. Nej, så tänkte jag inte det. Jag bara tittade så... Sen klart man tänker att det kanske jag kommer spela om när jag kommer. Så tittar man alla lite. Känner du att du börjar komma in i gänget här? Ja, ja, det tycker jag faktiskt. Det börjar gå bättre och bättre för mig i alla fall. Och alla är så snälla här så det är lätt att komma in bland alla spelarna. Omdöme om Greg och Carlos där? Jo, jag tycker de är duktiga tränare. Jag tycker de har haft... ett bra upplägg på träningen och sådär. De har gått igenom så nej, jag tycker det ser jättebra ut faktiskt. Tycker. Vilken position vill du absolut helst spela på? Nej, jag är yttermittfältare. Så det är på någon av kanterna. Så vilken spelat med så stor roll faktiskt. Nej, det spelar ingen roll vilken kant faktiskt. Men är du högerfotare eller vänsterfotare? Jag är högerfotare. Du har mer än en hel liten familj hit i Stockholm också. Ja, ja, min flickvän och mina två ungar har jag. Så ja, liten familj är det. Ja. Har ni kommit till ro då? Ja, jo, det har vi, det tycker jag faktiskt. Ja. De är rätt så små så det funkar bra än så länge i alla fall. Det gör det. Vad säger du om Stockholm så här långt då? Jag har inte varit inne i själva stan så mycket. Jag har bara varit där jag bor och sådär. Och det duger för mig, det är rätt stort där. Större än vad jag är van vid hemma så... Än så länge så räcker det för mig. Ja, snart är det dags för ja, några veckor är det kvar till första träningsmatchen. Får vi se det från start tror du? Ja, det har jag ingen aning om ännu, men jag hoppas jag väl. Kanske. Är du så här som sätter upp personliga målsättningar? Nej, det brukar jag inte göra faktiskt. Kanske något sådär litet, men nej, inte direkt så. Minus 13 ute, men längtar man till premiär? Ja, jo, det är klart. Även fast det är svinkallt ute. Men nej, man vill bara komma ut och köra seriematchen. Det är det man längtar efter.